Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag har öppnat Revolutions adventskalender 2022. Men Revolution har massor av olika kalendrar och kit och allt möjligt. Men jag frågade på Instagram vilket som verkligen vad ska man säga, tingled your spirits. Och det är den här. Det här är deras 12 days of, ja vad heter det då? Nej, Ultimate Glamour Collection heter den här. Och det är 12 dagars kalender. Så att det är en lite mindre. Men jag kan säga det att den här kanske är mer aktuell för många av er. Jag vill också påminna om att jag har beställt den här ifrån Revolutions hemsida. Det är avgifter, moms, tull, allt det där från hemsidan. Dock så tror jag att den här finns på några av de svenska hemsidorna, precis som Revolutions vanliga adventskalender. Så om det gör det så kommer jag länka den som vanligt här nedanför. Men kom ihåg bara det när ni beställer från Revolutions hemsida. Det är hur smidigt som helst, det tar lite tid numera i och med tullen. Men det kostar extra. Som det har inte gjort det tidigare, men nu vet ni det i alla fall. Nu öppnar vi den här 12 dagars adventskalendern. Jag tror jag får lägga den ner. Åh! Okej! Den bara hoppade på mig! Det är en palett i första. Oh, jag trodde liksom att det skulle vara en kartong i kartongen, men ja, det är ju en kartong, men ja. Det här är Glow Up, en contour slash bronzepalett. Vi har matta, ljusare skuggor, mattare mörka och två skimmer. Och jättefin verkligen. Oj vad fin. Det här skulle ju också vara en sjukt drömmig ögonskuggspalett, om jag får säga så själv. Då hade jag kunnat göra den här looken som jag har på mig till exempel, med den här. Oh. Okej, jättefint. Det här börjar ju jävligt bra hörni. Kan jag ju säga. Okej, den här verkar vara i en lådlåda. I nästa så är det deras lip scrub. Det här har vi pratat om redan i år under kalenderöppningarna. Det är alltså en läppskrubb som du skrubbar läpparna med. Mm. Kul, jag har aldrig sett innan. Supersöt liten förpackning. I like it a lot, I must say. Jag vet inte vad jag ska säga mer om en läppskrubb hörni. But it is a lip scrub. Okej, tre då. Är något lättare? Va? Stå still. Något lättare? Oh! Ett par Flutter Lashes i stylen Feather. Jag gillar att de har tagit bort plasten här så att det inte är någon plast, allt går och det. Det står också att den är vegan och pita approved. Så det är ju inga djurhår. Gud, de där var jättefina. Också väldigt lika de jag har på mig idag faktiskt. Jag tror aldrig att jag har testat ett par fransar ifrån Makeup Revolution tidigare. Det måste vi testa. Det får bli också i en kommande testa nytt smink hörni. Fyra. Där har vi fler saker. Åh! Oh, i lucka nummer fyra så är det eyeshadow sticks. Oj, vilka fina. Tjena, tjena. En champagneig och en typ kopprig. Åh, oh, jävla vad fint. Jag gillar verkligen krämskuggor. Gud vad roligt. Speciellt i stickform då, om jag ska ha krämer. Okej, kul att det var två stycken i den luckan tycker jag. Då tycker jag att vi hade kunnat få ett läppbalsam tillsammans med läppskrubben hörni. Så jävla girig! Det här är tung. I lucka nummer fem så är det setting spray! Det är en fixing spray faktiskt förresten. En fixeringsspray i illuminating. Undrar om det här är en sån här som luktar ganska starkt. Ja, den har skimmer i sig. Så att den här måste ni verkligen se till att skaka ordentligt innan ni använder. Och ta inte, dränk inte ansiktet som ni gör kanske ibland med en vanlig setting spray. Då kommer ni bli Edward ifrån Twilight. Men kul! En full storlek setting spray. Very nice. Här är en palett till då. I lucka nummer... I lucka nummer 6, okej. Den här gillar jag jättemycket redan. I lucka nummer 6 så är det en highlighter slash blush slash topper palett. Allting är skimrigt förutom den här bruna här uppe. Oj vad fin. Den ser jättefin ut. Lägg liksom eran highlighter och rouge som vanligt. Sen lägger ni lite av de här rosigare tonerna över. Bara lite med en fluffig pensel. Magnifikt. Super. Number 7. Lipstick. I det här är Makeup Revolutions lipstick i färgen Chauffeur. Och det här har jag ju pratat om tidigare. Att Chauffeur är en helt fenomenal fin färg. Den är lite så här
Nej, jag vet inte ens hur jag ska beskriva den. Den är skitfin. Chauffeur är ju typ deras dupp på typ Velvet Teddy. Många säger också att den är väldigt lik Pillow Talk på dem. Den är inte jättelik Pillow Talk för sådana till och med på mig. Men det kan ju variera väldigt mycket. Jag gillar också att det är en väldigt gullig så här, liten mun uppe på toppen. Och ja, jättefint. Oh, den är magnifik. Så fin. 8. Nej! Åh! Okej, har ni hängt med här ett tag? Många av er är nya, jag vet, är välkomna hit. Men det här är en sjukt bra ögonskuggsbas. Innan Gloss God släppte sin That Base så använde jag den här så länge, så mycket. Jag har den här som är nästan slut. Jag använder den fortfarande en del. Det här står dock på den här att det här är medium. Men som ni ser så har jag den ljusaste som heter Light. Och den är mörkare än den vi får i den här. Så att jag vet inte riktigt vad de har gjort med färgerna. Men den här är så vansinnigt bra. Jag älskar den här primern. Jag tycker den är jättebra. Det är ingen... jag tycker att den är nästan i stort sett lika bra som Gloss God's. Jag bara föredrar färgen på Gloss God's och jag föredrar... jag har färg nummer 3 på Gloss God's. Jag föredrar färgen på Gloss God's och jag föredrar att den är lite lättare att få tag i. Den säljs på Lyko bland annat, men också Gloss God's hemsida givetvis. Men den här är så bra. Gud vad roligt! Alltså verkligen så roligt. I lucka nummer 9 så är det... nej! En liten pung. En liten necessär, i och för sig. Fett bra storlek på necessär. Tänkte den här i handväskan, okej. Jag är typ inte arg längre. Men ni vet att jag älskar inte utfyllnader. Absolut inte heller i 12 luckors. Dock fick vi faktiskt 2 ögonskuggs... eller i en. Det hade varit, eller i en lucka. Men ja, är det den enda utfyllnaden vi får så är jag ändå ok med det. Här är flera saker också. I lucka nummer 10 då. Det är 3 kvar. Åh, det är 3 penslar i den här. Åh, det är 3 blending brushes också. Okej, det här gör mig glad. Det här är ju mycket lovande. 3 stycken fluffiga penslar. Det här är ju typ allt du behöver för att göra en ögonskuggslook. Den här, alla de här 3 kanske och en... platt pensel kanske. Ljuvligt. Gud vad kul, då fick vi 3 fullstorleka penslar. De känns väldigt bra, måste jag säga. Åh, okej, den här var... superbra den här glamboxen. Och lucka nummer 11. Där har vi en mascara, eller? Yes! En fullstorlek mascara. Jag har testat den här, skulle jag gissa. Jag gissar att det är samma som det alltid med. Revolution är ju... oh, de kör väldigt mycket same-same liksom. Men jag hoppas att den här är bra. Men jag minns inte vad jag tycker. Det är i alla fall en fullstorlek mascara. Allting är i fullstorlek. Jag är ju mycket imponerad över den här. Ska bli kul att se. Jag hoppas att det är en ögonskuggspalett nu i sista dag. Men här har vi liksom en full look. För de där, ja, det är en ögonskuggspalett. Men de här 2 paletterna vi har fått tidigare går ju absolut av som ögonskugga. Åh. Jag ska inte spoila någonting. Men vi kan ha fått den här. Ja. Är det verkligen? Okej, jag spoilar, jag är ledsen. Har du inte sett Revolutions adventskalender än så jag ber om ursäkt om du inte vill se. Klicka ur den här för då kommer jag säga någonting om den kalendern. Det här var inte riktigt samma, va, eller? Jättefin. Det är, den här heter Mesmerize. Det hette inte förra väl? Den hette någonting på R, eller? Ljusa, beige toner, lite varmare, mörkt. Det här mörka skimret. Nej, det är inte samma. Det är bara nästan. Den andra var mer varm och rosig, liksom. Jättefin ögonskuggspalett. Och jag kan säga det här och nu. Om du gillar makeup och gillar Revolutions grejer, då är den här kalendern sjukt prisvärd. Jag vet inte exakt vad jag betalade den, eftersom jag betalade på hemsidan och med tullen och sådär. Ni får titta, men jag hoppas verkligen att det finns på en svensk hemsida. Så att ni får chansen att köpa den. För jävlar, den här kalendern var, den här var bra. Det här är nog den bästa 12 dagars adventskalendern som vi har öppnat hittills, skulle jag tro. Ja, jag tror faktiskt det. I really like it, faktiskt. Tack för att du kikade på dagens video. Glöm inte bort att titta på de andra videorna. Vi är uppe i närmare 70 adventskalendrar snart, när som helst. Och jag hoppas att ni är taggade på resten som kommer här. Så himla mycket roliga kalendrar har vi öppnat i år. Alltså, shit, jag är helt... tack för att ni tittade idag. Glöm inte bort att prenumerera. Syns vi igen snart. Hej då!